Jag kör nu. Ja, men jag kör också. Hur länge ska du... Ja. Ja, jag kan ta bort den. Eller ta bort den igen. Okej, är vi redo? Ja. Ja, då kör vi. Vi finns-metoden är till för att göra landsbygden mer attraktiv för unga vuxna. Metoden kan ramas in inom 8 stycken rubriker. Och nu går vi igenom de 2 första. Peppa. Uppmuntra andra som gör saker. Tillsammans kan ni bilda en positiv spiral som sprider sig i hela kommunen. Våga. Det gäller att unga vuxna vågar ta plats. Men även att vuxna ser möjligheter med att kontakta de unga. Gränna ungdom, en förening som jag och mina vänner startade för att kunna sätta igång Grännafestivalen som var huvudmålet. Och för att försöka få lite små kurser och grejer och engagera äldre ungdom och även yngre ungdom. Första gången vi arrangerade Grännafestivalen så märkte vi på folk som var där att de var liksom skitpeppade på det. De kom fram under hela kvällen egentligen och sa fan vad kul det är och det ser, ni är så duktiga typ. Och sen vi var typ lyriska när det var slut, så här, kände att vi måste fortsätta med det här. Så det hände något, sporrar så att folk blir lite engagerade, folk vill vara med och volontära och det är världens trevligaste kväll på hela sommaren i Gränna. Alltså man, om man vill ha något som är liknande när man bor i Gränna så får man ju ta sig 4 mil till Jönköping. Och det är inte allt så smidigt och det är inte billigt heller liksom. 1, 2, 3, 4! Det är ju alltså det här. Den. Och trummorna. Det här går ju inte. Det är kuken. Nu, det gick det. Nu ska vi åka till Gränna och rigga upp trummor, förstärkare. Nu ska vi äta också. En pizza, tror jag. Men det är väldigt viktigt att man får kontakt med sådana som jobbar inom kommunen eller ja, som håller på med andra föreningar som kan ge bra svar och peppa och säga att man ska liksom våga satsa. Det hade varit roligt att se om kommunen kunde liksom ha en speciell talesperson eller något som ungdomar kan vända sig till som hjälper dem att starta upp små projekt. Det kan ju vara allt från danslektioner till kanske musikfestivalen någon annanstans.
som man kan höra av sig till, få tips hur man går tillväga, som kan liksom sporra att det finns en direktperson som man kan ringa till, träffa över ett möte och liksom ha som ett litet bollplank, bolla lite idéer med. Vi började ju med att liksom kolla vad behöver vi, vad behövs på en musikfestival, och hur får vi ekonomi till det till exempel. Och det finns ju alltså hur mycket bidrag som helst att söka egentligen i kommuner och ja, andra bidrag. Du känner inte någon som har lite ljusgrejer? Jag behöver ett sånt stativ. Asså. Liknande, för jag körde sönder den, jag kan inte hissa upp den. Åh fan. Tjena. Hej. Hej. Jag har ett problem till nu. Okej. Okay. Jag glömde bastoppen i det fan. Det står man nybadad. Ovetandes. Vi har varit och packat ner massa grejer från repan här och vi glömde en bastopp och den ligger ju ända bort i Tranås nämligen. Då ser vi hos dig om 20 minuter ungefär då. Ja, klockrent. Tack Tompa. Ena tossstativet har gått sönder här för djurkillen. Det enda bandet som får soundchecka ikväll, det skulle varit Vonna Inget egentligen som är avslutningsnumret. Men i och med oroligheterna i Norge så har de blivit stannade i tullen. Så att de har sökt igenom deras buss eller vad det är de har liksom, och letat efter bomber då. Så de är i Vänersborg nu, de skulle varit här nu egentligen. Ja, vi fick ju lite problem under själva dagen då. Till exempel ett band som fastnade i tullen i Norge och sen var det trostativ som gick sönder och säkringar som gick, men det är, alltså man får hjälpas åt helt enkelt, ringa runt lite, kolla med andra om de har lösningar eller så får man hitta på något, men det är sånt som alltid löser sig och det gjorde det för oss och ja, det blev skitbra till slut. Men du, vi gör så här. Vi tar ut det jävla håret. Och sätter upp det här istället. Ja, som ung vuxen från landsbygden så känner jag nästan lite ansvar så här. Att jag måste göra någonting. För att om man tänker tillbaks på hur man hade det själv så visst, jag kunde hålla på med fotboll och andra idrotter så där, men det fanns ingenting som till exempel musik eller så för min ålder, utan det var mer för äldre så. Ja, jag kan tro så här att ungdomar är lite rädda, lite skygga för att ta lite egna initiativ. Att man är rädd för att folk ska säga nej, att det kanske går åt helvete och att det inte limmar. Men när man väl har fått ett steg in i det så märker man rätt snabbt att det kan bli lite snöbollseffekt åt det liksom positiva hållet. När folk kommer till exempel Grännafestivalen och ser att vi som egentligen aldrig hållit på med sånt innan bara kunde styra upp det, ja, ganska snabbt. Jag tror att när de ser det så förstår de att det är inte så svårt egentligen. Och man behöver liksom inte få betalt för att kunna syssla med något sånt. Och det är jättemånga som frågar, kommer det bli nästa år igen? Jättekul, och jag har pratat med folk som varit med och sponsrat. Som har gett sig verkligen fan på att Gränna Ungdom ska få största delen av summan. För de kämpar för någonting och de gör det för ungdomen. Och det tycker jag är kul. Ja, det här är ju så jävla grymt alltså. Ja, men det är fan gött att någon gör någonting överhuvudtaget. Det är kul med unga som engagerar sig och får stöd också från alltså, sponsorer och så, från kommunen. Och så. Att de tror på ungdomarnas engagemang. Jag tycker det här är bra för att jag är uppvuxen i Gränna och har typ längtat bort och drömt mig bort därifrån när man växte upp. Det hände inte ett skit. Man rökte sig för att det inte fanns någonting att göra. Typ gick promenader och drömde om andra platser. Typ. Ja, men sen är det väl bra att unga vuxna visar att de kan. Det gör de ju. Så jag hade ju inte riktigt några förväntningar. Delvis är jag ju inte härifrån och delvis vet jag fan knappt vad jag gör här. Men det är skitsoft att någon drar ihop det här. Går stora vilan på nu. De är ju svinsofta. Man grunar vem ser melodin.
Suveränt. Riktigt gött att det är så mycket folk. Sluta stänga av musiken. Att det blir så lyckat. Kolossalt viktiga. Unga vuxna utgör ju så att säga en oerhört viktig bas för att dels hålla landsbygden vid liv. Om de inte finns där så åldras ju befolkningen och så blir det inga fler. Det är liksom de som står för förnyelsen och som lockar de andra unga vuxna till landsbygden naturligtvis också. Att det finns arbetstillfällen antingen i närheten av där man bor eller på platsen där man bor. Att det finns möjlighet att antingen skapa sitt eget arbete eller en anställning. Men också bostadsfrågan tror jag är skitviktig. Man måste se att det är de som är med och ändrar på landsbygden eller utvecklar. Man måste se att det är de som behöver göra det på sitt sätt för att andra unga också ska vilja bo där. Och det där tror jag handlar egentligen i grunden om normer och värderingar. Man måste värdera de unga som finns där. Inte bara stå och längta efter de unga som har flyttat. Och inte heller tycka att det är det bästa man kan vilja som unga att vilja flytta till någon storstad. Jag skulle vilja att kommuner var liksom mer på tårna i att så här våga satsa på gruppen unga vuxna. Och då måste man ju så här sticka ut. Problem till möjligheter. Oh, det finns inte ett skit att göra. Fint! Då kan man faktiskt göra vad som helst och det kommer att uppskattas. Mötesplats. Människor har ett behov av att träffas och det är just i mötet som det händer. Idén med kåken kom till vid ett möte. Det heter Samomöte, det är ett samarbetsorgan här i Kinda. Där Lena Johansson, som är ungdomslots här i vår kommun, kom instormande och hade pratat med ungdomar om att de ville ha ett ungdomshus. De ville någonstans att hänga. Och då sa hon, det kan vi väl ha här. Och då var hon rätt hårt dissad, men jag satt med på mötet och bara, yes! Där kör vi hårt på, jag är på. Innan vi ens hade ett hus så gjorde vi saker och vi ställde upp ideellt på, gjorde sommarevenemang och sådär och hade ungdomar som var här och målade och fixade. Så innan vi ens hade öppnat dörrarna så var vi redan igång. Och det som var så roligt var att vi insåg att vi hade haft rätt, det behövdes. Att komma till något ställe och bara få vara den man är, det är grymt viktigt. Jag tror också att det här att få vara del av ett sammanhang, speciellt om man är arbetslös eller vad man är, så man får vara i ett sammanhang. Kåken har också blivit det enda stället där man kan träffas och dela med sig av olika intressen och få andra tankar om livet. Jag har ju lyssnat mycket på våra ungdomar och unga vuxna som är här. Det var som någon sa, vad fan gjorde vi innan kåken fanns? Det har ju varit mycket, väldigt mycket droger i Kinda. Och då var det ju liksom att alla typ samlades hemma hos någon kanske och satt och ja, men typ rakte ner sig eller sådär. För att det är liksom mycket för att folk mådde dåligt men också för att det typ inte fanns någonstans att ta vägen. Mm.
jag älskar ju att måla liksom. Och de peppade mig till att våga och öppna en ateljé. Och nu kommer ju faktiskt folk dit och tycker att det är trevligt. Så liksom, utan dem så skulle jag ju aldrig ha vågat att göra det. Med deras, alltså, de har hjälpt mig jättemycket med det. Man höjer statusen på de unga. Och idag förbiser inte politikerna den gruppen på samma sätt. Helt plötsligt är de en grupp att räkna med. En grupp att ta i beaktning när man tar beslut. Och det hoppas jag kommer bli ännu större. Vi är fortfarande bara i början av den här verksamheten. Ikväll kommer vi ha ett möte kring konstgräsplanerna som ska göras i Kinda. Det var några ungdomar som tyckte att det här var fel att lägga så mycket pengar på dem. Och satt och diskuterade på kåken och de startade en namninsamling. Och utifrån det så bestämde vi att men vi gör ett möte. Vi träffar politikerna så får ni säga hur ni tycker och de får berätta varför de har gjort beslutet. Så ikväll så har vi fått till ett möte för allmänheten där de kan ställa sina frågor och förhoppningsvis få en hel del svar. Tror ni seriöst att det kommer locka hit mer invånare för att ni lägger nytt gräs på en fotbollsplan? Alltså, varför inte satsa på sånt som gör att folk faktiskt har någonting att sysselsätta sig med? För konstgräs, då är det ju de som redan har någonting att göra. Jag har en enorm drivkraft att lyssna på de unga. Och alltså att de kan känna att fan det är någon som lyssnar, det är någon som fattar och det är någon som inte dömer. För så jäkla utdömd som man varit som ung. Man var verkligen hopplöst fall. Det är inget snack om saken. Jag skulle aldrig ta mig någonstans. Jag var körd när jag var 20. De kunde lika gärna dränkt mig i någon pissbrunn här ute på någon gård. När folk bara dömer ut efter att man kanske inte har funkat i skolan eller att man har klär sig annorlunda eller sådär. Där, alltså för mig, det finns inte några hopplösa fall och det finns inga konstiga filurer liksom. Det är bara olika individer. Här i Kisa på Levande torg och här har vi ungdomens dag kan man säga. Det är typ, vi har täljsten, vi har graffiti, vi har lite ungdomars uppträder, vi har dikter, utställning och vi läser även upp lite dikter från våra unga talanger. Och då har vi för att lyfta fram kåken och den verksamheten vi har. Vi har även lite här från ateljén och vi delar ut information om vår utställning och ja, whatever. Bara sprider lite energi och är lite glada och snygga som vi är. Jag är här och gör planeter och rymd. Och det skulle vara skitkul om jag har spridit lite liksom om ateljén nu. Att folk känner att de vill komma hit eller komma till min ateljé och umgås. Och man lär sig väldigt mycket av varandra, även gammal som ung. Allting där kommer till så här, hej, vi vill ha det här. Går det att fixa? Och då kör vi enligt Lena-principen och den är att vi alltid säger ja. Lena-principen är principen om att man säger ja till allt. Och det är inte det att man säger ja och genomför allt. Men så fort någon har en idé så tycker jag det är jätteviktigt att man säger ja, vi testar, vi kollar på det. För om man säger nej så är det så lätt att man inte kommer med fler idéer. Förut så har det varit lite så här, det går inte. Det är ingen idé att ens försöka. Men sen när man ändå fick se att fan det funkar, de lyssnar. Det var ju skitkul verkligen. Ibland kan man också få bilden av att vi måste dra härifrån där. För det finns ingenting kvar. Vi är fast här och det är skit att vara kvar
på vår egen ort och i vår egen landsbygd. Man behöver inte ha... Ska man göra musik så behöver man inte ha en studio i Stockholm eller Göteborg eller Malmö. Man kan ha den i en liten kommun som Kinda eller någon annan liten kommun. Det funkar lika bra att göra det man vill. Vi har sån jävla mål att man ska, det ska bli så stort och man ska vara så känd och det ska vara så här bara, och då kan man bara lyckas här och där och vi ska ut i världen. Och så det kan vi göra på hemmaplan utan problem. Om det är det som är målet med livet. Det är jättesvårt i Stockholm att göra sig hörd. Det är ett sorg av människor från hela Sverige som konkurrerar om samma saker. Men här är inte konkurrensen så stor, så man väl har en idé så är det faktiskt lättare att få den och genomföra den. Och jobba med den attityden också, att inte vi vuxna hela tiden bara, ja men Kinda, det går inte. Kinda, det går inte. Därför det går. Då kan vi också förmedla till våra ungdomar. Det här är möjligheterna. Och det är ett otroligt vacker kommun med alla sina sjöar och natur. Och det kanske inte är high five för alla ungdomar. Men för många är det det. Varför får man inte vara nöjd med det? Och det tror jag är jätteviktigt. Att man får faktiskt känna sig nöjd med det val man gör och stanna här. Och att man känner att, ja men jag gör skillnad. På ett år kan vi säga samhällsvinster på 7 miljoner kronor i vår verksamhet. För de ungdomar som lämnar ett utanförskap och får ett sammanhang. Det är stora siffror och det är värt att satsa då. Jag tror att ett stort problem för många av de här mindre kommunerna är att här händer det ganska lite saker. Och det här fungerade för 20-30 år sedan, för att människor hade inte riktigt samma krav på att det skulle hända saker. Men man ska komma ihåg att de unga idag är upplysta på ett helt annat sätt och känner till sina valmöjligheter också på ett helt annat sätt än vad man gjorde för några generationer sedan. Och därför kan man inte längre fortsätta med samma strategier som man hade förr. Utan det gäller att komma på, så att säga, att driva en kommun så att man faktiskt har känslan av att här händer det saker. För den här känslan är oerhört viktig för unga när de bestämmer sig var de vill bo någonstans. Engagemang. Om man triggar igång målgruppen unga vuxna så händer det saker. Utanför boxen. Allt från arrangemang till företagsidéer kan ha en liten twist. Det gör orten mer attraktiv på ett annorlunda sätt. Vi bildade skogen som en arrangörsgrupp eller som bandbokare till olika små saker. Sen har vi spunnit vidare och gjort fler och fler saker, olika längre ifrån grunderna, men det är det som är grunden fortfarande. Är vi väldigt olika personer i gruppen, så vi, då blir det att vi gjort lite fotbollskupper och alla andra sporter också, och middagar och sen... Men visst, jag mycket kretsar musiken alltid, men det är ändå, ja, väldigt spritt har det blivit. För oss blir evenemanget roligare att arrangera. Det är något speciellt, det är inte samma sak. Man får tänka själv hur man ska göra under kvällen. Också för besökare att det är något speciellt. Man lär sig av att göra saker, att göra, att ha event. Första event man har, det är, ja, alltså man lär sig vad man ska göra annorlunda till nästa gång. Att inte vara rädd att göra annorlunda saker. Det är det som gör kvällar minnesvärda. Vi vill ju vara här och vi vill att det ska hända saker, och ska det hända lite saker så får man ju se till att göra det. Vi har alltid haft en dröm om att få ha vår egen studio för eget bruk och, ja, för att få spela in andras musik och förverkliga andras drömmar. Så när vi kom över
huset så det tog inte lång tid innan vi bestämde oss för att det här skulle bli en studio. Så vi började renovera rum för rum, måla om, ljudisolera allt som krävs för att få till en schysst studio. Hit kan man åka ut och bara vara för sig själv och spela in sin musik. Renovera upp det och hyra ut det till en billigare peng för ungdomar och få ungdomarna att stanna kvar i hembygden. Det kostar ungefär lika mycket som att riva huset. Och då bildade vi en referensgrupp ihop med några kommunpolitiker och några unga vuxna. Det jag själv och tre andra i skogen satt med i. Det vi i princip ihop med de kommunen bestämde exakt hur vi ville att det huset skulle se ut och hur det skulle fungera. Och resultatet av detta blev ett lägenhetshus med 11 nyrenoverade lägenheter i olika storlekar till schyssta priser. Och där när referensgruppen som vi satte då bestämde att här i får man bo mellan att man är 16 till 27 år. Flockspelningen. Den här? Mm. Folk får sitta i slänterna runt om. Folk står runt om här. Bandet är här och åker runt med diskokula och hela köret. Det är kanske kul för någon som är på flotte, men de där jävlarna som slåss med myggen här i vassen. Ja. Det vore kul med något vattenbaserat. För det har vi inte kört än. Något på Börsjön. Säg då att man får vara max 3 pers på flotten och så får alla ett startnummer. Lägger en hundralapp på. Ja. Och då står vi för eventuell räddning ifall de drunknar. Mm. Då måste vi köra snart. Ja. Mm. Vi har så mycket grejer vi måste göra. Alltså det är ju egentligen veckan, om vi ska ha gigget den 9:e, så skulle det här vara egentligen innan det då. Mm. Tar du den 9:e med på dagen? På nej, förmiddagen. Det är för mycket. Ja, det blir lätt där, fast i och för sig. Vi har med en avslutningsgrej. Ja, i och för sig så skulle det funka, för att gigget kan vi ju rigga fram en vecka innan om vi vill. Med vänner jag hade några år äldre än mig, som alla var helt inställda på att direkt när de slutar högstadiet igen, då ska de lämna Ydre och aldrig komma tillbaka. Anledningen till det var väl att, eller enligt dem, bara att det händer ju aldrig någonting. Det är så tråkigt. Det var likadant för oss när vi växte upp, men nu händer det saker. Vi har tagit tag i det, vi med flera, så att det händer saker. Så det argumentet finns inte längre. Och det är ju de unga själva som måste ta tag i det. Ambassadörer. Redan från barnsben ska tänket finnas där. Vi är ambassadörer för vår egen hembygd. Kontaktnät.
Bor man på landsbygden så föds man in i ett unikt kontaktnät. Ta vara på det. Pellen Productions är en renodlad humorgrupp idag. För ett halvår sedan ungefär så bytte vi namn på bolaget till King Gilito för att vi ville separera humorn från allvaret på något sätt. Många förknippar oss med sjuk humor liksom, vilket kan sätta sina spår på eller det företagsamma så att säga. Så att då tänkte vi att ja, men vi startar liksom, vi skiter i Pellen. Vi gör Pellen för vår Facebook-sida och en YouTube-kanal liksom, där vi lägger upp där vi gör vår humor, vad tusan vi vill liksom. Och så får King Gilito, som vi kom att kalla det, var ett företag där vi gör, där vi jobbar med film. Ja, jag tycker det är nästan är godare med OC än med WET. Därför att det är lite har jag har olika, vet du. Ja, det är lite höst, då är det WET. Ja, sommar, då är det OC. Det är light och medium. Ja, men lite så. Och sen med kylan, vet du, då vill man ha det här mustiga. Wow. Så det värmer till. Ja, jag tycker det finns så många goda på systemet. Jo då, så det här är Bellan som jag träffade på 70-talet. Och åkte runt i min bil och så sa det att Kenneth Henry, här har du mitt namn och nummer. Och vill du träffas något framöver så är det bara att du slår en pling. Och så tappade jag ju vart det där jävla numret, så det blev inget av det. Och så träffade jag Annette och fick ungar istället, och så skildes vi och så blev det skit av allt. Jo! Det är vårt kontor som var ett snickeri till en början, som man gjorde ekkontorsmöbler i. Vi har ramat in våra största produktioner, bland annat Cirkus Trafall och Åtvidaberg Inc. Och Lugn, jag sitter och skiter, som sändes på East FM och P3. Här är vår arbetsbänk, där vi mekar om det behövs, laga någonting eller bygga någonting. Och här är det som att gå in i ett vakuum. Här bor väl jag största delen av tiden, antar jag, och håller på och klipper och lägger ljud och spelar in mycket tramsig musik och sådär. Varken jag eller Jocke är sådär jätteframåt eller på när det gäller att sälja. Utan vi är lite mer så här att ja, men folk får komma till oss om de vill ha det ungefär. Eller det har blivit så. Och jag tror att det har funkat är väl för att vi har ett väldigt, väldigt stort kontaktnät. Vi har ju nästan aldrig sökt ett jobb egentligen, utan det är bara kontakter. Ja, de gör film, ja, men då jag behöver en film. Ja, men hör av dig till dem. Ja, färdigt, hej. Så. Vi har aldrig fått ett nej när vi har frågat om vi kan spela in någonstans på en skrotgård eller i någon fin park. Eller, alltså, alla dörrar är öppna här på något sätt. Jag kan säga så mycket att det kommer visas på TV. Då ska vi se om man gör en reklamfilm åt ett företag i Linköping som alltså vill ha våra tjänster här i Åtvidaberg. Ja, men grabbar, vad tror ni? Ska vi dra vidare till nästa plats och filma där? Ja. Då gör vi det då. Det här kan ju funka. Om du testar att gå där, Lava, bara. Mm.
Nej, men det är rätt sjukt att vi befinner oss på alltså, lilla Åtvidaberg som så många ser ner på. Men vi producerar en film åt ett Linköpingsföretag. Det bevisar att det går att bedriva en sån här verksamhet även på en liten ort. Och där var du modell liksom. Du... Mm. Det här är väl inte här du har dina flesta jobb kanske, men... Nej, det här är inte, men det finns inget som hindrar mig från att bo här. Med tanke på att oftast är det direktbokningar och så vidare också. Och det är inte bara jag som jobbar modell. Vi har ju 3 stycken här ifrån Åtvidaberg faktiskt som jobbar som manliga modeller. Och visst att man måste resa och så vidare, men jag har min bas här och det funkar. Det gör det. Titta på sidan också. Mm. När min pappa berättade för flera år sedan, han driver ett företag, att när han anställer folk så den viktigaste frågan han ställer är: vad brinner du för? Och det berättade han för mig en gång. För, jag vet inte, 10 år sedan kanske. Och det har hängt med mig ända sedan dess. Just att jag ställer mig själv frågan: vad brinner jag för egentligen? Alltså, det är ganska sorgligt med människor som inte kan svara på det. Som inte har en enda sak de kommer på som de brinner för. Att inte behöva vara en sån som uppdaterar på Facebook att så jävla skönt med fredag eller fan vad jobbigt det är med söndag. För att, jag vet inte, jag... försöker att hitta någon större mening med livet än så. Folk ler ju åt oss och framförallt ungdomar skriker ju alltid någonting när vi kommer och åker eller går. Liksom det, vi är, jag tror absolut vi är förebilder här. Och jag tror vi har inspirerat många till att satsa. För vi är ett bevis på att det går också. Det går ju bra. När vi gjorde Åtvidaberg Inc. så hörde vi om kompisar som reste i Thailand som träffade andra svenskar som när de fick reda på att de var från Åtvidaberg, så bara Åtvidaberg Inc. liksom att det går att sätta Åtvidaberg på kartan på så många olika sätt. Sån här guldnogat, tack. Mm. Och gärna med mycket nogat om det går. Man, jag tycker man märker på vänner som har varit ifrån, bott i storstäder och såna här grejer, att när de kommer hem efter, alltså över sommaren eller på runt jul och sådär, att de är extremt positiva över att komma hem när de har fått lite perspektiv på saker och ting. Gräset är inte grönare på andra sidan och det märks så tydligt på dem som har varit på andra sidan och tittat. Och det är väl därför vi som har gjort det kanske kan vara lite mer, ska man säga, ambassadörer för Åtvidaberg. Det är ju sådana som jag och Jocke till exempel som ändå är här och gör någonting vi tror på och försöker vara positiva som kan vara en del av den, ja, den positiva spiralen som man försöker få igång på en sån här liten plats. Den bästa marknadsföringen är en nöjd kund som sprider ordet vidare. Och precis så är det ju med en ort också. Jag tror att såna här småorter får ganska oförtjänt mycket skit för att folk antingen skäms för att säga att de är från orten för att det ska vara så. Det är mycket coolare att vara från Stockholm av någon outgrundlig anledning än vad det är att vara från Åtvidaberg. Men jag tror också att det finns många människor som faktiskt vågar stå upp för var de är ifrån och vara stolta över var de är ifrån. Finns det en sista fråga? Ja. Ja, då kan du ställa dig upp. Och sätta dig och se lite mer glad ut.
eller inte. Nej, han är bara lite. Ja, då var allting avbockat, så då återstår det bara för mig att önska er lycka till.